Du har väl hört ryktena? Om? Organet. 20 centimeter. Och erigerat tillståndsvis. Ja, annars är det inget fel på ämnen. Han ska med i klubben. Men om han är idiot då? Ja, det kanske står något i stadgan om att han inte får vara mot med. Mot idioter. Ja. Nåde med arma flicka, min mödom, den har jag med jag mest. I skogen när jag vandrade, den fastna upp på en akväst. Och en svara på 10 i suverän tid. Och sannoliken inte också i mössa. Och ytterrock och halsduk. Vad fan är det här? Alltså du har sett det, det kanske du som har hittat på det också. Din jävla aktivitetsdrive. Konstutställningar där... på ålderomshemmet och ja, fan det där, jag har terapi och, jag har och terapi. Stan blir ju utskrattad. Han har ju bara hoppat lite på idrottsplatsen. Jävla nymodigheter, åldringar ska väva mattor, de ska inte måla. Mattor!